Tjena, välkommen till Kurubergs YouTube-kanal, ölkanalen Frölnördar. Jag har inte druckit någon öl faktiskt sedan nyårsafton. Så det har gått 5 dagar, jag har varit sjuk. Jag är fortfarande sjuk. Men jag är så jävla sugen på en nice öl, så att vi kör. Det blir en St. Peter's Cream Stout. Kostar inte så mycket, 35 kronor kan man väl få punga upp för den här. Det är ändå totalt en halv liter utav ganska bra öl. Det var länge sedan jag drack den här, jag kommer inte ihåg riktigt när, men det var i alla fall ett par år sedan. Jag har kanske gjort en review på den, jag minns inte. En dålig review kanske jag har gjort, jag kommer faktiskt inte ihåg, så att vi kör en ny review på den här. I alla fall, St. Peter's Cream Stout, jag körde ju deras Christmas öl ganska nyligen. Jag tycker den var bra. Men nu kör vi stouten och de kommer i en sån här fin mörk flaska med en bra logo där. Det här för mig, mina vänner, är en riktigt bra stout. Cream stout, expertly crafted in Suffolk, och det är England. Grejen är med de här stouten, det här är nog, jag skulle vilja säga att det här är så en riktig stout ska smaka. Så kör vi Guinness-glasen, deras konkurrent. Så det är en mörk, fin färg. Den här stouten kan man ju använda istället för en porter om man ska göra portergryta. Testa att använda en stout. Stout är faktiskt, kan man använda istället för en porter. Annars använd Oppegårds Hedemora porter. Den är jättebra porter, måste jag säga. Den är riktigt god. Fin mörk skumkrona, väldigt mörk i kroppen. Små medelstora bubblor. Skumkronan är ju ganska bra. Vi doftar. Det är mörka dofter här. Det är motorolja. Det är soja. Kaffe. Mörka plommon. Metalliskt. Metallica. Ja, rostat. Maltigt. Jättefint, fick in hela flaskan. Det är en halv liter i hela den här. Så det är perfekt. Ser väldigt fint ut. Skumkronan håller sig. Och det är bra om man dricker de här ölen innan skumkronan försvinner helt. För skumkronan gör ju så att smakerna sitter kvar bättre. Ölen smakar bättre om den har en skumkrona som är kvar. Det är inte alltid att det blir så här. Nu är den här väldigt kall. Den här kanske ska drickas lite varmare. Stout mår bra och dricker vi 8-10 grader i alla fall. Det här är 6 grader, så 10 grader skulle jag vilja rekommendera dem att dricka i. Jag gillar kall öl. Vi kör, skål. En ordentlig stout helt enkelt. 6,5%. Smakar väldigt mycket kaffe och mycket choklad och soja. Den är helt enkelt väldigt kraftig, trevlig, ordentlig, riktig engelsk stout. Pumpernickel. Plommon. Finns kavring där också. Finns lite socker som brunsocker. Kanderad socker. Den här är låg medelbäsk, bra hög brändhet, så att den är väldigt bränd smak. Så bränd kaffe, bränd choklad, bränd kakao, bränd malt. Men den har ändå det här sockret, det här sockriga.
Jag tror inte den innehåller någon socker här. Hoppsen gis, nej. Väldigt trevlig faktiskt. Det här är en riktig stout. Guinness är ganska svag jämfört med den här. Guinnessen är väldigt lätt och vattnig och bra törstsläckare. Den här är mer fyllig. Vi snackar alltså förbi medelfyllig, utan den här är krämig. Oat cream kan man säga att det här är. Nej, de gör inte det. Men de skriver cream stout, så att det är mycket havre i den här. Det kanske är det de försöker säga. Det är så cream stout. Alltså det är mycket havre i den här. Därför de säger cream stout. Jag tycker den här är trevlig. Kolhydraten är inte så högt heller. Lågt med socker. Det kunde man inte tro, men det är faktiskt ganska lågt. Men det är mycket smak här. Mycket trevlig smak. Väldigt fyllig, bra mouthfeel. 6,5%. Kommer in bra. En riktigt kraftig, potent stout. Så har ni inte testat St. Peter's Cream Stout, gör det om ni tycker om stouts. Men tycker ni inte om stouts, så kommer ni inte tycka om den här. För den här är en riktig... Man måste tycka om stout om man ska dricka den här. Jag skulle kunna känna att det finns någon form av lakrits där också. Men bara i sådana fall söt lakrits. Motorolja. Lite metallisk där. Medelstora bubblor. Krämig, god, törstsläckande. Den är fin alltså. Jag har gett den här betygen 4. Jag kommer hålla mig på en 4. Den är fet. Jag tycker om den. Jag gillar stouts. Jag sätter betyg utifrån stouts här. Så 35 kronor man får en sån här halv liter stout. Jag tycker det är bra pris. Jag kommer sätta en 4 på den här. Det kunde börja approved. Så det är högre än Guinness. Men jag sätter utifrån bara... Jag jämför bara med andra stouts. I samma segment. Jag jämför inte med Imperial Stouts riktigt. Men om den här är som en Imperial Stout, då är det bara pluspoäng. Så att den här är, den drar sig mot Imperial Stout. Men Imperial Stout är fylligare. Men den har potential att nudda lite Imperial Stouts kvaliteter. Det kan jag säga att det gör den. Jag tycker att den är bra. 4 utav 5, Kullerberg approved, definitivt. Köp den om ni inte har testat den, gör det. Gillar ni stout, testa den. Verkligen, jag kan rekommendera er. Men då måste man gilla stout helt enkelt. Alla gör inte det, men jag gillar ju stout. Så för mig är det här en bra öl. Trevligt. Vi ses. Ha det bra. Skål.